Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Idag är det en lite ny konstellation i den här studion. För att jag har tagit hit min aktiekompis Tove Sander. Varmt välkommen. Tack. Känns det att vara här då? Kul att få hänga med dig igen. Ja, verkligen. Ja. Mm. Du och jag har ju hängt mycket tidigare. Det kan man säga. På Unga Aktiesparare. Mm. Och då satt ju du alltid så här till vänster om mig. Så det känns ju det som blir rätt. Det blir rätt, ja. Men alltså, Niklas är i USA och då tänkte jag så här, då ska jag ta hit några andra gäster och så att vi får lite nya konstellationer. Och då tänkte jag, men Tove, du perfekt. Vi var i Helsingborg i helgen tillsammans också. Mm. Så vi har ju liksom värmt upp lite grann och föreläste för Unga Aktiesparare. Och det är lite därför du är här ju, för att det var genom Unga Aktiesparare som vi träffades. Berätta, vad gör du idag? Idag har jag ditt gamla jobb, så jag är vd på Unga Aktiesparare. Just det. Mm. Och jobbade ju innan som verksamhetsansvarig, när du var vd. Exakt. Mm. Och det är ju lite kul, för att det var ju 1,5 år sedan då, ungefär, som jag ringde till dig ju. Mm. Var det men det är ju typ på våren 2016. Men nu, ja men precis, var det kan varit efter påsk där? Någonstans där. Då ringde jag till dig för att jag behövde anställa en person till Unga Aktiesparare då, verksamhetsansvarig. Och för då hade du och jag hade hjälpts åt i en annan rekrytering. Mm. Och då tänkte jag att någon av dem som du inte valde i den rekryteringen kanske jag skulle kunna få använda till UA. För att se om det var någon som var aktuell. Och då sa ju du så här, men kan inte jag få ta det jobbet då? Och på den vägen var det ju. Mm. Och då blev det verksamhetsansvarig och sen började du då efter sommaren då 2016. Och hur såg ditt sparande ut då? Alltså då var jag har alltid varit väldigt sparsam. Ja. För jag gillar den här liksom, alltså man får ju nästan som en boost när man lyckas spara varje månad. Du vet så, jag klarar den här månaden också. Och också så här känslan av att ha sparat ihop till något och sen köpa det. Men jag var ju inte medveten om hur jag sparade. Jag hade ju liksom ingen plan, utan det var ganska kortsiktigt och det här långsiktiga målet, det fanns typ inte. Jag visste att jag ville lära mig att spara i aktier, men jag visste inte riktigt hur jag skulle lära mig det. Så att tanken om aktier har funnits jättelänge. Och alltså, pappa har haft aktier som jag via honom har följt och tyckt att det har varit intressant. Så här, men inte riktigt att jag liksom vågat göra det själv fullt ut, utan att liksom så. Nej, och det här sa ju du till mig när du skulle börja jobba på Unga Aktiesparare, så här, du inte kunde så mycket om aktier. Och då sa jag, det är inga problem, för det kan ju Unga Aktiesparare, så det löser vi. Och sen då så, när du väl kom in och började, så blev vi aktiekompisar. Jag tog ju liksom på mig att jag skulle liksom lära dig allt jag kunde. Och det är ju inte så mycket, men det var i alla fall liksom en ingång och en bra start. Så det är lite det vi tänkte liksom bli temat på det här, att vi firar ett år som aktiekompisar ungefär då. Hur viktigt tycker du det är att ha en aktiekompis? Alltså om inte vi hade lärt känna varandra, då hade jag ju aldrig börjat med aktier. För du liksom verkligen pushade ju mig. Alltså det var inte som att jag fick välja på att börja eller inte, utan du ska börja och sen var det bara att börja. Mm. Och det var ju alla de här frågorna jag hade. Jag vet att typ så här, det var väl typ så här dags förra året som Nikolas, vår gamla kollega, sa så här: alla de här frågorna du ställer till Filip, Tove, kan du inte bara börja göra tankar med Tove? För att jag frågade ju dig typ, ja men kanske 4 frågor om dagen. Ja, säkert. Mm. Och man har ju mycket frågor. Mm. Och mina frågor har liksom inte tagit slut än, men man har ju blivit mycket säkrare så här efter ett år. Att man liksom har lärt sig att fatta egna beslut, förstå lite det här med att ha en strategi att luta sig tillbaka på och lite så här, att känna sig trygg i de valen man gör. Men det tar tid, men det är inte så svårt som många får att låta. Nej, men verkligen. Mm. Och varför vi liksom kom på att prata om det här idag var också för när vi var i Helsingborg i helgen och föreläste, så var det ju många som var där som tog med sig en kompis eller sin sambo eller någonting sånt där, för att liksom ha någon och få igång på det sättet. Mm. Liksom. Kommer du ihåg liksom vad det första var vi gjorde när vi skulle liksom komma igång? Men alltså jag vet så här, att de fördomarna jag hade, den första var att så här, du skulle ha sparat ihop 3 månadslöner innan du ens kunde börja med aktier. Hade du så gjort det? Nej, så lite det där höll jag ju på med då när jag träffade dig. För det här hade jag hört i en annan podd att man var tvungen att göra. Så spara ihop 3 månadslöner, det tar ett tag, så det höll jag på med då. Sen trodde jag att det här med courtage var jättedyrt. Det lärde jag mig att det beror på vilken bank man väljer.
Och sen trodde jag att man liksom behövde köpa så väldigt många aktier när man köpte aktier. Mm. Och det där har ju nog legat kvar sedan gammalt. Just det. Du vet, du måste köpa minst 200 aktier eller så för att få köpa in en handelspost som det var förut. Precis. Mm. Så det var liksom mina tre fördomar som gjorde att så här, jag inte riktigt hade kommit igång. Och allt det där dödade du liksom första dagen. Och sen så vet jag att du stod bakom mig när jag skulle liksom öppna min depå. Sen stod du bakom mig när jag skulle föra in pengarna. För det var också så här, hur vet jag vart jag ska föra in? Men det är precis som ett vanligt bankkonto, man har ett bankkontonummer. Så man kan ju ha stående överföring varje månad, som till ett vanligt bankkonto. Mm. Och sen så vet jag att när jag hade köpt mina första, jag fick välja ut 5 aktier som jag köpte. Mm. Då, och de där gick ju inte bra alls. Men det hade ju dragits courtage på alla mina. Exakt. Jag skulle inte betala courtage. Nej. Men det hade blivit något fel. Just det. Och hade inte jag haft dig, då hade ju inte jag upptäckt det där. Utan bara tänkt så här, vad tråkigt att det går så dåligt. Mm. Ja, men det är verkligen så här, och det är så roligt. För att från min sida då, som har hållit på med aktier i några fler år, så var det ju väldigt roligt att liksom få vara fadder till någon, om man säger så. Att liksom få kunna se, ja, men hur fungerar det från början, också vilka frågor dyker upp i en nybörjares huvud. Mm. För att man blir ju ganska blind när man har hållit på med någonting ganska länge. Så att det var väldigt roligt det här, tyckte jag. Och just det här som du säger med de 5 första aktierna. Jag tror inte att du tog någon av de aktierna som jag hade, utan du valde ju verkligen egna aktier också. Hur gjorde du när du skulle välja ut dina första aktier? Men alltså det roliga med börsen är ju att mycket av det som finns liksom i mitt liv, i min närhet, fanns ju också på börsen. Just det. Så här, kompisar, ställen där de jobbar, alltså tjänster jag själv har, butiker där jag handlar. Alltså allt det här fanns på börsen. Så att jag köpte ju bara verkligen det förstod vad det var och det som fanns i min närhet. Och det gjorde också att det blev kul varje dag att gå in och kolla hur går det för de här bolagen. Mm. För man kan ju ha en tro om att så här, nu vet jag att jag pratar jättemycket om Skistar, men jättebra exempel. Typ idag om man kollade på deras Instagram såg man så här, det snöar jättemycket i Lindvallen. Mm. I mitt huvud tänker man ju då så här, aktien går upp, för att snö är ju bra för Skistar, men aktien är ner. Och att förstå det där liksom, det har man ju lärt sig på ett helt annat sätt än innan, och det är kul att få följa med sina sådär favoritbolag, tycker jag. Exakt. Mm. Hur har liksom, om vi säger det från början, du kom igång, du öppnade ett konto, fick första gäng aktier. Mm. Sen började du ju månadsspara liksom direkt. Mm. Hur har liksom året sen sett ut? Alltså det fina med att månadsspara, det är att det är liksom, precis som jag sa innan, så satte vi upp så här en överföring så att det varje månad förs över automatiskt. Jag går inte in och behöver göra någonting aktivt, vilket är jätteskönt. Och sen så vet man ju varje månad att nu har pengarna kommit in, och så liksom fyller man ju på. Och jag trodde att man skulle behöva ägna väldigt mycket tid åt att här, analysera bolag, läsa rapporter, räkna på tal, göra analyser. Alltså det trodde jag var aktier. Mm. Men, och det kan det vara också. Det kan när man det vara. Tycker att det blir roligare. Typ, jag är på det stadiet nu efter ett år att jag börjar tycka sånt är kul. Men från början så var det liksom att jag köpte det jag förstod, och det var jättekul att fortsätta köpa sånt man förstod. Så hade jag väl som mål att ha mellan 10 och 15 aktier innan jul, och det hade jag ju lyckats med. Mm. För sen tycker jag att det blir för spretigt. Du har ju ganska många aktier i din portfölj. Ja, jag har några till. Ja, jag tycker ju att i mitt huvud blir det alldeles för många aktier att och följa. Det kan jag lova att det blir också i mitt. Så att det är inte liksom att jag är bättre på att... Men varför har du så många då? Nej, men det är nog mer att det liksom... sen har jag liksom många investmentbolag, och de tycker, för min del så känns de lite mer som självspelande liksom piano. För att det är nästan som att köpa en fond, än att du köper bara ett bolag. Mm. För mig blir det viktigt att liksom följa ett bolag närmare om man bara äger ett. Jag håller helt med dig. Så att, jag skulle nog kunna liksom banta min portfölj lite grann också. Men du har bättre disciplin än mig där, tycker jag. Och det är det som är roligt. Man lär sig liksom väldigt mycket av varandra. Finns det några av de aktierna som du liksom köpte i början som du sen har liksom ångrat dig? Eller liksom, hittade du en plan från början och sen har du liksom följt den helt? Eller har det blivit några trubbel längs vägen? Nej, men jag vet att du från början lärde mig att man ska köpa och behålla. Och det tycker jag absolut man ska göra. Men sen tycker jag inte att det är fel att utvärdera. För att någonstans har man ju en tro om ett bolag. Jag köpte in mig i H&M i början till exempel. Mm. För att jag tyckte att det var ett bra bolag. Alltså,
Jag tycker inte att deras kollektioner var bra, de här designsamarbetena var bra. Men sen så vet jag att de lanserade den här nyheten om att de skulle öppna arket. Just det. Och bara där någonstans, eller jag hade tänkt tanken från början, det blir väldigt spretigt med olika varumärken. Och så blev det ytterligare ett. Så det är Monki och det är Another Stories och så H&M's affärerna och så är det arket och så är det... Men du vet, det blir så mycket. Och då blev jag någonstans här att... Man ska fokusera på en sak och göra det riktigt bra. Och deras liksom, webbshop funkar ju inte alls. Alltså, jag vet, jag beställde något och fick vänta 3 veckor. Jämfört med att jag beställde något från Zalando och det kom dagen efter. Det var gratis retur. Alltså, då blev jag så här, nej, H&M är inte det jag vill att det ska vara. Nej. Så den sålde jag faktiskt. Samma sak gäller med det här. Med att man liksom någonstans också lite köper aktier med hjärtat. Alltså, vill jag vara en del av det här bolaget som... levererar en tjänst som jag inte riktigt kan stå för. Alltså jag står för att man ska spara och ha en sund inställning till sin ekonomi. Då kanske det här med att äga spelbolag där man liksom istället trycker på att folk ska göra av med pengar. Det känns inte helt rätt. Så att, okay, så du hade ett spelbolag från början som du sen... Fast jag har det kvar fortfarande. Okay. Men jag ska sälja det. Ja. Och jag tänkte att jag ska liksom göra en så här revidering nu när man är julledig. Ja, smart. För det var liksom min nästa fråga. Hur mycket, från det att du liksom kom igång och hade en portfölj och sen kom igång med månadssparet. Hur mycket tid tycker du att liksom aktiesparandet har tagit sen? För det är ju någonting som många är lite oroliga för. Att det dels kräver liksom mycket pengar och det kräver mycket tid. Hur mycket tid tar det egentligen? Alltså en vanlig månad så här, behöver inte ta mer tid än 10 minuter. Nej. För då går man bara in, pengarna har förts över, jag går in, köper de här bolagen som jag har i min portfölj, har en rullande lista efter hur jag fyller på och bara jobbar efter det. Sen finns det ju de månaderna när man funderar på att köpa in ett nytt bolag. Jag köpte in Creades för ett tag sedan. Den månaden läste jag ju på lite mer om det och ägnade lite tid åt det. Och sen... Ju mer intresserad man blir, ju fler man pratar aktier med, ju fler bolag börjar man titta på. Så att, alltså, nu tar det ju mer tid bara för att det är kul. Men det behöver inte ta mer än 10 minuter i månaden. Nej. Så att, ja. Och 10 minuter borde man kanske ha då? Ja, men 10 minuter har man. Ja. Alltså jag lovar. Typ så här, gå lite snabbare till jobbet så har du 10 minuter. Då har man sparat in dem där. Ja. Hur, alltså, om man nu sitter här, vi har ju många tittare som antingen är i startgruppen eller kanske liksom, inte har kommit igång eller man kanske har en bekant eller så där som man gärna vill få igång. Vilka är de bästa tipsen? Alltså, för du satt ju här ändå för 1,5 år sedan och liksom inte hade klivit in på aktiemarknaden. Vilka är dina bästa tips för att hjälpa någon att komma igång? Alltså, mina bästa tips är så här, gör det inte mer komplicerat än vad det är. Slå hål på alla fördomar och sätt dig med liksom OMXS 30-listan. Markera de bolagen som du känner igen och vet vad de gör. Och utgå från det. Och sen ha liksom, första året ska jag ha 10-15 bolag i min portfölj. Sikta på det första året, inte första gången du liksom ska köpa aktier. Och sen att sätta över liksom en liten summa varje månad. Och sen ska man hitta den här strategin då. Ja, vad är det egentligen? Det låter ju väldigt häftigt och coolt och sådär. Och alla bara, min investeringsstrategi. Unga aktiesparares 5 gyllene regler. Klockrent. Det behöver absolut inte vara svårare än så. Och har man den i ryggen så tycker jag att man känner sig supersäker. Och då är det ju så här, förstå vad du köper, just spara. Nummer ett. Förstå vad du köper, spara regelbundet, sprid dina risker, håll dig informerad och spara långsiktigt. Så att det behöver inte vara svårare än så. Nej. Och jag skriver alltid ner när jag går in i ett nytt bolag, så här, vad tänker jag om bolaget för att sen kunna luta mig tillbaka på det. Och känna att så här, ja, men jag kan läsa min motivering och känna att bolaget gör fortfarande det här. Och då behåller jag det, även om aktien just den dagen eller den veckan är ner. Just det. Så att man inte liksom, för att det är så lätt att påverkas av vad alla säger och tycker och tänker och ja, det kan vara jobbigt ibland tycker jag. Så det kanske bara är liksom klokt att inte sitta i det hela tiden. Ja, men jag tror det, för att då nästan överanalyserar man sig själv och sitt sparande.
Mm. Och det tror jag bara gör att det blir ännu svårare. Just det. Mm. Om vi tittar på det här med liksom vikten av att ha en aktiekompis. Mm. Jag har ju varit med i Unga Aktiesparare liksom i många år och har många kompisar från Unga Aktiesparare och du är den senaste i raden. Jag tycker det finns ett enormt värde i det ju såklart att man liksom kan bolla med varandra så här när saker och ting händer. Hur försöker du jobba liksom med dina kompisar för att liksom skaffa det ännu fler aktiekompisar? Liksom, för du har ju väldigt många kompisar som du lägger mycket tid på att träffa kompisar, ja. Vet jag. Försöker du få med dem i det här så att de blir dina nya aktiekompisar? Ja, jag har ju börjat med en så enkel grej som att så fort vi ses, bara, hur går det med sparande? Ah. Eller så här, hur sparar du? Eller hur har du tänkt spara den här månaden? Vad händer då? Nej, men då alla blir ju lite ställda, men nu vet ju alla typ att den här frågan ska komma. Okay. Så när vi ses har ju oftast folk gjort en progress och gjort något nytt framsteg. Sen ser jag ju till att liksom man hör av sig till varandra och så här, hur går det? Har du köpt fler än 2 aktier och du vet sådär? Mm. Och det blir mycket roligare. Sen behöver inte det ta upp liksom hela middagen, att man bara sitter och pratar sparande. Men lyfter man den här frågan när man ses så är det ju oftast någon annan som också spar i aktier. Så man bara, va? Spar du i aktier? Men senaste kompisen nu, Sara, hon har öppnat en egen portfölj. Hon har liksom bestämt sin strategi och gjort en månadsöverföring. Så det är jag väldigt nöjd över. Stort. Mm. Och vi ska ha aktiemiddag om ett tag. Då har vi bjudit in 5 kompisar var. Och så ska vi laga mat tillsammans. Och så ska vi få igång alla och börja spara. Så att vi har gett alla i läxa till den här middagen att göra en egen liten privat budget. Okay. Över intäkter och utgifter varje månad. För att sen kunna ta fram vad man kan spara. Det ska snyggt. Bli jättekul. Ja. Och kommer man fram till att man inte kan spara någonting, då kan du titta på den där och anpassa kostnaderna lite så att det liksom finns kvar. Och det kan man också behöva grej. Hjälp med. Alltså så att anpassa sina kostnader. För att det är också en grej när man ska börja spara. Vill man spara mer måste man ju ta bort någon kostnad. Mm. Och vad kan det vara? Liksom? Mm. Och bara tipsa varandra om sånt. Mm. Och den här klassiska, köp inte en kaffe. Alltså, det kan vara lite svårare än så. Ja, och det finns ju massa sådana liksom, exempel. Och jag tror inte alla går och köper kanske kaffe på stad. Utan det är bara att, en sån av alla. Men nu har du ju varit vd för Unga Aktiesparare i lika länge som jag har varit här då. Mm. Vad är vi inne på? Tredje månaden? Fjärde månaden? Tredje? Ja. Hur känns det, Tove? Nu börjar det kännas bra. Ja, gör det? Ja. I början så bara, vad ska man göra? Mm. Eller du vet så här, Men nu börjar det kännas som att man förstår vad man ska göra. Och nu har ju vi börjat skriva vår egen verksamhetsplan och så för nästa år. Du slipper jobba efter min plan. Så nu kommer jag skippa din plan och bara skrota helt allt rätt. Och bara köra nytt. Ja. Helt rätt. Så det har varit kul. Jag har gjort min första budget. Det var lite nervöst, men den gick igenom så det känns bra. Och sen är det ju mycket så här, hur kan vi göra UA ännu bättre? Vad kan vi utveckla? Och den här veckan lanserar vi julkampanjen. Det känns jättekul och du vet så här... hur kan man tänka nytt och göra nya flyers och hemsidan och allt sånt där. Det är väldigt brett, det är en jättebred roll. Vilka av de som liksom tittar på det här nu då, vilka tycker du ska söka sig till Unga Aktiesparare? Alla ni som är upp till 28 år. Sen finns det ju ett lifehack. Ja. Jag kommer ju utnyttja det. Mm. Ska jag berätta? Ja, berätta. Alltså, för mitt medlemskap går ut nu sista december. Mm. Och jag fyller 29 i mitten på januari. Mm. Så att jag kommer ju förlänga innan det. För då får jag vara medlem ett helt år till. Så att det är ju superbra. Man kan bli medlem till sist. Dagen man är 28. Precis. Ja. Och då kan man vara medlem hela året, man är 29. Så se till att bli medlem hos oss. Se till att gå UA-akademin grundkurs. Den kommer komma digitalt nu redan i Q1. Så är det så att man liksom inte vill liksom gå till ett fysiskt ställe kan man gå den digitalt och online på vår hemsida. Och sen så hitta din aktiekompis. Och är det så att man inte har någon så har ju vi på Unga Aktiesparare. Alltså vi är ju över 13 000 medlemmar så det finns hur mycket aktiekompisar som helst. Aktiekompisförmedling. Ja. Nästan så va? Mm. Men jag tycker det är väldigt kul. Vi har ju liksom pratat om det här begreppet aktiekompis väldigt länge. Mm. Jag tycker det är väldigt målande. Det är ju det man behöver liksom. Mm. Och man behöver ha någon. Man kan bara ringa ett snabbt samtal till, skicka iväg ett sms eller bara säga jag har hört det här. Och då kan den andra antingen säga dementera eller bekräfta och man kan bolla. För att man behöver göra det, tror jag. Exakt. Mm. Jag tror också det. Och ställa såna här kortagefrågor och kurs, alltså hur aktiekurser och hej och hå. Härligt!
Vad bra! Mm. Känner vi oss nöjda? Ja, det var jättekul att få komma. Det var jätteroligt att ha dig här. Jag tycker att vi kan försöka få en uppdatering på det här, hur progressen går framåt sen. Och liksom mitt stora, ja, men om jag ska liksom summera det här, så tycker jag att om man kan gå från att liksom för 1,5 år sedan då, ringa till mig och säga så här, ja, jag kan börja jobba hos dig men jag kan ingenting om aktier, till att liksom 1 år senare faktiskt bli vd för en aktiesparare, så säger det väldigt mycket om dig, men det säger också väldigt mycket om att så här, aktier är inte så krångligt. Och du har ju verkligen lyckas med att inte göra det svårare än vad det är. Och det är fantastiskt, tycker jag. Jättekul. Mm, tack. Och jag tycker jag säger jättemycket om unga aktiesparare också. Ja, det gör det. Att så här, du kan komma in i förbundet och vara så här, jag kan inget om aktier. Mm. Så här, det är inte problemet, för vi har 13 000 som kan massor om aktier. Så att, känn inte att man liksom så här, är liksom lite rädd för att komma hit. Nej. Det är bara att komma och knacka på. Mm. Vi säger så då. Det gör vi. Lycka till framåt. Mm, tack. Så hörs vi.